Välkomna ska ni vara till del 6 med Michael McLean. Vi har en hel del tittarfrågor idag till dig, Michael. Hur ser du på det? rent spontant skulle jag säga att jag tycker det är fantastiskt att se hur många som har hört av sig och ställt frågor. Och utifrån det så tycker jag att det är väl alldeles utmärkt om vi har ett forum där vi faktiskt också lyfter fram en del av frågorna i alla fall direkt. Så det är alldeles utmärkt. Hur mår du nu ute på ön? Jo, tack. Jag mår alldeles utmärkt. Alldeles utmärkt. Det är väl lite grann som jag vet, jag beskrev för någon av alla som hörde av sig just att ja, men det är klart att det kan ju vara lite ambivalent känsla, va? Därför att jag tycker att det här ska fram. Och som jag redan sa i första delen, liksom, om det är rätt eller fel, det är upp till var och en att bedöma. Men jag berättar min historia rakt upp och ner. Den ambivalenta sidan av det hela är att ja, jag tvingas ju faktiskt att hänga ut min egen far, till stor del. Va? Och då ett antal personer kring honom. Ja, allting har ju sitt pris. Så ja. Vi kör. Jag tänkte göra så att vi har ju fått massor med tittarfrågor. Jag tänkte jag ska ta ett axplock av de här. Och jag tänkte vi börjar med några enkla frågor och sen tar vi diskussionsfrågor lite efterhand. Funkar det för dig, Michael? Alldeles utmärkt. Gör det. Första tittarfrågan är: var din far vänster eller högerhänt? Det korta svaret på det är att han var högerhänt. Det längre varianten är att han var egentligen både höger- och vänsterhänt. Utifrån det faktum att han i sin ungdom så jobbade han på gamla Televerket och var en av de skickligare installatörerna där. Och eftersom han jobbade på så kallat beting så insåg han väldigt snabbt att om man bara jobbade med höger hand så fick han mjölksyra. Och gick han över och jobbade med vänster så kunde han jobba dubbelt så fort. Så att han funkade lika bra med både höger och vänster. Ja, för det finns ju en del som har ställt frågan av olika anledningar. Och vi låter det vara så länge. Ja. Men det är ingenting du kommer ihåg eller om jag säger så här då. Har din far, vet om han har skitit med vapen med höger eller vänster hand? Har han nämnt någonting någon gång? Nej, alltså det jag vet att han när jag var grabb att han skröt om att han kunde skjuta lika bra med höger som med vänster från sin tid i militära. Jag såg honom inte skjuta men jag såg honom ofta ute när vi hade landställe och han högg ved, att han när han var trött i höger hand gick han över så körde han med vänster och det gick minst lika bra. Det finns ju en del fotbollsspelare, de bästa fotbollsspelarna kan spela skjuta bollen både med höger och vänster fot, även dribbla bägge fötterna. Det är en bra fråga. Ja, alltså lite grann som var han då. Utan det låg väl också i rent grundläggande i hans tävlingsinriktan att alltid vara bäst. Det var oerhört viktigt för honom. Jag har fått en tittarfråga här. Hur lång var han? Hur mycket vägde han?
Och hur gammal var han 1986? 86, då var han 53. Han var någonstans mellan 185-187. Till hans stora förtret så var jag något längre än honom. Så att, därför vet jag att han låg runt, snarare runt 185, skulle jag tro. Men viktmässigt, ja, alltså han hade en ganska bred bringa. Så att jag skulle säga att han låg nog runt 90-95 kilo däromkring vid den här tidpunkten. Då är jag lite tyngre än vad din far har varit. Jag ligger på 103. Okej, se där. Och jag är Ja. 184 centimeter lång idag. Ja. Jag har en annan tittarfråga här. Det gäller den här hältan. Du sa att det var en viss hälta, men var det mer vid gång eller mer vid jogging eller hur var det egentligen? Nej, alltså han hade en lätt hälta, om jag kommer ihåg rätt så hade han en lätt hälta på höger ben. Och framförallt vid gång så kunde man se att han drog lite på axlarna så att säga för att kompensera. När han joggade lätt så då kunde man också se att han haltade lite lätt. Däremot så gick det över när han blev varm i kroppen så att säga. Och det här egentligen har att göra med att han drog på sig en skada i skidbacken en gång när han skulle visa mig som liten grabb hur man skulle åka skidor utför. Och han lyckades köra på en rot, vilket gjorde att han fick en rejäl blodutgjutelse i hela högra låret. Så pass illa så att han var tvungen att uppsöka Karolinska efteråt. Förlåt att jag skrattar, jag kunde inte låta bli. Ja, Du har aldrig berättat nej, det är ingen det fara. här tidigare. Det här är en helt stor nyhet för mig. Ja, jo. Ja. Ja. Men därav så att säga så hade han det. Och jag tror att det var från den olyckshändelsen så att säga som han fick den här hältan. Men som sagt att man såg den knappt på honom utan det var i vissa lägen som kunde man märka den. Ja. Speciellt när han gick. Speciellt när han gick. Nej, för att om man tittar på när folk springer, då kanske det inte fanns så jättemycket, men kanske bara lite. Kanske knappt iakttagbart eller så bara lite grann bara. Ja, så när jag kan tänka mig att och vilket jag ofta såg eftersom han tvingade ut mig i löparspåret också, så vet jag att just när han började och så jogga lite lätt, då kunde man se att han hade en lätt hälta, så att säga. Men sen så när blodgenomströmningen hade kommit igång, då försvann den helt och hållet. Var du eller din far snabbast i löpspåret? Är nästa fråga. Han. Han var bättre, han var snabbare. Ja, han var så fruktansvärt envis så att han skulle hellre dö än att förlora. Så att till och med när han hade passerat gott och väl en bit över 50 så fick jag spö av honom när vi var ute och sprang i backarna. Ganska irriterande, men Det kan jag förstå. det får man ta. Det får man ta. Jag slog min farsa i pingis en gång när jag var 13 eller 14 år. Sen ville han inte spela med mig, jag kommer ihåg det. Nej, okej. Jag var rätt duktig på den tiden, men det, ja. Där är en person som frågade han beskydda. Varför ska man ha en beskyddare? Eller varför nämndes ordet Ja. beskyddare?
Ja, det, alltså den är ju lite speciell då, och det har att göra med när samband med att jag då reste hem till Sverige och förklarade att jag faktiskt måste hem och bygga mitt eget liv. Och min far ville inte släppa iväg mig överhuvudtaget, utan jag skulle tala om när jag skulle komma tillbaka och så vidare. Jag sa att det är omöjligt för mig att säga. Va? Men då ringde han till sin då närmaste undersåt som han hade jobbat med många år, eller ett antal år. Och som dessutom också då råkade vara en tidigare marinofficer på hög nivå som hade sölat om. Och vid det här laget hade han också slutat på det stället där min far jobbade och hade egen firma istället. Och jobbade med säkerhetsutrustningar av olika slag. Så att när min far förstod att jag ändå kommer att flytta hem till Sverige, så kom han tillbaka och talade om att den här mannen kommer att skydda dig när du kommer till Sverige. Det var inte för, och det, jag reagerade på ordvalet, för jag tänkte att okej, okay, det kan väl vara bra att ha en extra farsa hemma i Sverige och så vidare. Va? Men det var verkligen med betoningen på att skydda. Och sen hade jag klara direktiv med att så fort du kommer hem till Sverige så ringer du till honom, och vilket jag gjorde, och vi tillbringade en vecka tillsammans ute på den här mannens segelbåt med att lära känna varandra. Och sen var han som en beskyddare under många år. Och brukade skoja med att ringa och säga hej, det är pappa. Och så vidare. Så att, men kollade in hur det gick, hur jag mådde och om allt var bra och så vidare. Du var på Så att lunch det blev det. med mannen någon gång också. Ja, det var det var ju ytterligare en av dessa olika då höga före detta marinofficerare som då jobbade på managementbolaget i fråga Just det. och som jag hade fått möjligheten att få göra en gedigen sån här personanalys som ju tog flera dagar med en gång i tiden, och där han gav mig tips och råd om vad jag skulle satsa på framöver. Och när jag hade kommit tillbaka till Sverige och börjat bygga upp mitt eget liv, och så insåg jag plötsligt att ja, men jag gör ju faktiskt precis det som den här mannen en gång sa. Så ringde jag upp honom och sa till honom att jag skulle gärna vilja tacka dig för hjälpen och bjuda dig på lunch någon dag för dina tips och råd som du gav mig en gång i tiden. Han var tveksam. Jag hade alltid upplevt honom som väldigt glad och trevlig. Han sa ja till lunchen, men lunchen som sådan blev oerhört kall, iskall, kylig. Vi åt lunch tillsammans och han frågade ingenting, och sen så var det i princip bara tack för idag och hej då. Och sen träffade ni aldrig mer den här mannen. Nej, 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 aldrig någonsin. Och det här var då samma person som då hade varit ute med min far på den här segelturen och blivit allvarligt sjuk och mist all form av behåring överhuvudtaget, och sagt till min far att det är allvar nu, och du och grabben, ni måste lämna landet. Alltså. Och då lämnade din far landet tillsammans med dig Ja. en tid senare. Så snabbt som möjligt. Vi sålde huset som jag hade uppe i Näsby Park, och
sen så letade min far efter en bostad nere i Spanien, och sen så snabbt han hade hittat något så åkte vi ett antal svängar ner och så bosatte vi oss där nere istället. Jag sitter och tittar lite grann här. Jag har fått frågor runt omkring det här med whiskydrickandet. 1 liter om dagen i kombination med Sobril. Och att ni knappt, eller att din far knappt lämnade tomten. Hade alltid koll på bilar i närheten, även parkerade. Det är en av frågorna som kommer in. Hur kan man leva under sådana förhållanden? Ja, alltså det är faktiskt en väldigt bra fråga. Därför att det här är så, och jag vet att jag redan då var rejält orolig för honom, eftersom jag levde med det här dagligdags. Därför att här hade vi en person som fram till och med februari 86 så hade han ständiga tillställningar hemma, massa spännande människor på besök och stora middagar och så vidare. Han stod alltid, han höll hov egentligen. Det är nog närmast man kan beskriva det hela. Och sen över en natt i princip så blir det helt tyst. Ingen kontakt med någon av alla de här advokater, marinofficerare, Hasse Holmér, ingen överhuvudtaget hör av sig från mars månad 86. Och det blir helt tyst. Och sen så var fokuset då på så att säga, att vi flyttade till Spanien. Han målade upp perspektivet av vad han skulle göra där nere och spela golf och gå på stranden och ha det mysigt och allting. Men när vi väl kom dit så hände ingenting. Utan han barrikaderade sig bakom våra ganska rejäla murar som vi hade till den här egendomen. Och sen höll han sig där. De få gånger, och det här kommer drickandet. Någon form av ångest var förmodligen som drabbade honom. Rädsla, ångest. Han dricker gott och väl 1 liter whisky om dagen och sköljer ner ett antal Sobril med whiskyn. Och det lever han med under gott och väl 20 års tid. Undrar hur mycket kroppen tar skada egentligen, men du såg ingenting utan han blev bara helt. Ja, alltså det är klart att det närmaste man kunde se på honom, det var att vissa dagar så var han ganska så berusad. Och då gällde det bara att se till att han inte fick för sig att han skulle köra bil. Men sannolikheten var ju inte så stor, för han ville ju bara vara på tomten. Var det som så att vi ändå skulle göra någonting, då var det jag som körde bilen. Men ändå så var det ju på så sätt att var vi ute någonstans, om så bara åkte ner till någon av de små tavernerna mot stranden till eller liknande, han hade stort koll. Han hade koll på bilar runt om. Han kunde till och med vissa lägen säga att nej, vi parkerar inte här, utan jag såg den där bilen, den har hängt efter oss för länge, va? Det här är inte rätt. Vi åker till ett annat ställe istället. Han kunde gå in på restaurangen och bli tilldelad ett bord och bara för att konstatera att nej, jag tar inte det bordet, utan jag vill ha det bordet i hörnet där borta, va? Och så vidare. Och han var benhård på de här bitarna. Och det var verkligen att han hade koll på alla runt om sig. Och att
Han skulle alltid sitta med ryggen skyddad. Varför? Ja, en bra fråga. Vad är det för tror du? Det enda jag kan se där med lite perspektiv på det hela, så att säga, det var att han kände att hotbilden var så pass rejäl, va? Så att han ville känna sig så trygg det bara gick. Och det märktes på hans blick, så att säga, medan vi satt åt, då, att han kunde verkligen sitta och kolla in vilka kommer och sätter sig vid borden intill. Och så synade han dem en stund för att se om de verkar okej eller inte och så vidare. Och sammantaget med de här bitarna, sammantaget med hur han fällde kommentarerna när jag hade då smitit iväg några timmar för mycket, och kommer tillbaka där han säger att jag trodde att de hade dödat dig. Så får man faktiskt en ganska obehaglig bild av situationen. Så någonting allvarligt var det. Och om det bara var en ren paranoia hos honom eller om det var någonting värre. Det får vi väl aldrig veta, va? Men jag tror att det var ganska allvarligt. På den tiden fanns det skyddsvästar och sånt under rockarna, eller det var ingenting du har lagt märke till? Nej, ingenting som vi hade i alla Nej, fall. nej. Det var mer att han höll en väldig koll på, så att säga, hela tiden. Vad är det för människor som är runt om? Och därav, så att säga, att han knappt ens lämnade huset. Utan han kände sig lugnast och tryggast när han fick vara kvar uppe i huset. Det var hans marker, så att säga. Jag har en fråga här. Vem eller Ja. vilka låg bakom Stay Behind, aktionsgruppen Arla Gryning? Fanns det någon kombination med CIA och Säpo, Holmér och Baseballligan? Och dessutom, fanns det, tror du, några kopplingar till näringslivets toppar i kombination med Stay Behind och Arla Gryning och allt detta? Tar det bakifrån. Ja, det fanns definitivt kopplingar mellan näringslivet och Stay Behind. Det råder ingen som helst tvekan om, och det har vi till och med fått erkännanden från Kurt-Stefan Giesecke, som gick ut och var ganska öppet tydlig med den biten. Så det vet vi, att de kopplingarna fanns. Jag tror att, lite som vi pratade om, tror jag, förra gången, att vi får se det här lite grann som att skala en lök. Ja. Alltså du har ett yttre skal med fotfolk. Där ser jag framför allt baseballligan och liknande, som potentiella. Lite längre in i kärnan så har du ett antal, exempelvis marinofficerare etc., höga militärer för den delen. Lite längre in i kärnan så har du förmodligen, som jag upplever det ganska tydligt, Hans Holmér, och ett antal personer från näringslivet som sitter där. Men du har aldrig sett någon från Socialdemokraterna, någon del av Socialdemokratiska partiet, någon företrädare, någon politiker i sammanhang med er och era bjudningar hemma hos er? Inte socialdemokratiska. Däremot så vet jag att jag kom hem när jag var i 23-24 år, och kom hem en eftermiddag och överraskade min far. Så hade han besök av dels advokaten Olof Arvidsson, dels
förre högerledaren Yngve Holmberg. Och det var ingen rolig konstellation kan jag säga, för att där pratade man om att högt och tydligt, det var liksom ingenting som hymlades med, att man pratade om hur man skulle komma över ett gäng med gamla tyska adelssköldar som nazisterna under andra världskriget hade försnillat undan, och att man nu då hade möjligheten då att köpa in dem till ett bra pris och sälja på internationella marknaden. Så det är en ganska obehaglig diskussion egentligen. Ja, jag förstår det. Nästa fråga. Vi har massor med frågor här. Ja, kör på. Vi pratar här, jag ser också här, det är någon som ställer frågor kring Norrköping. Det var en massa resor som har skett i trakterna kring Norrköping och Linköping. Vad jag förstår, om jag tittar tillbaka lite grann, det snackades ju om att man hade möte i Norrköping för att eventuellt göra något ont åt Olof Palme. Alltså jag kan egentligen bara bekräfta det faktum att min far med sin följeslagare, inte minst, gjorde ett antal resor till framförallt Norrköping, men man gjorde också avstickare till en kursgård söder om Jönköping ett antal olika tillfällen. Och alltså det här var ju egentligen, det var ju egentligen situationer som dök upp, vad jag fått höra i efterhand från då min beskyddare, om vi nu kallar honom som sådan då, eller den personen som var med min far på de här resorna framför allt. Så var det väldigt mycket spontana resor. I alla fall så uppfattades det så av den här personen som spontana resor. Där min far bara för sig helt plötsligt att nu ska vi iväg. Och vi ska göra en resa till Norrköping, eller vi ska göra en resa till Hogsherrgård nedanför Jönköping. För där var tydligen ett bra ställe att träffas och kunna sitta i lugn och ro om man inte ville träffa för mycket folk. Och de här resorna, det var ju, fram till med sommaren, hösten 86 skulle jag säga, men även 85, 84-85 så var det ganska mycket sådana här resor. Och vad som avhandlades kan jag inte svara på, för att de resorna var jag inte själv med på. Men jag vet att det ställde till väldigt mycket förtret för den här följeslagaren som helt plötsligt insåg att jaha, nu ska vi iväg igen på någonting som inte är inplanerat. Och då kan man ju också ställa sig naturligtvis frågan att hur sanktionerat var det här att sitta och göra när du egentligen sitter som då ganska hög chef i en organisation, att dra iväg till höger och vänster. Det är sånt som man egentligen ser till att andra gör för att slippa göra själv. Samtidigt som man ska komma ihåg då att min far på samma sätt så hade sett till att utrusta sin mobil med mobiltelefon redan 70, 74, 75. Så att han var ju fullt nåbar i bilen så att säga, redan på den tiden.
och hela vägen fram. Egentligen var det väl egentligen bara militärer som hade tillgång till mobiltelefoner och så Ja. 70-talet. Ja, jag håller med dig. Va? Och det gör också en annan konstig situation. Och vet jag, vi nämnde ju tillfälle just det här att vi, då var inte min far hemma, men att vi fick några av de här beryktade polska tavelförsäljarna som kom och ringde på dörren hemma hos oss. Det fanns ingen anledning att de skulle komma och ringa på dörren hemma hos oss. Min far var chef inom näringslivet. Han var mig veterligen ingen innehavare av någon militär befattning. Va? Men onekligen så började man ju fundera. Han kanske gillar tavlor. Ja, det gjorde han i och för sig, för han var konstsamlare, men han skulle inte ha köpt det där skräpet som gick och såldes med polska försäljare vid dörr. Det hade han aldrig gjort. Det var inte riktigt hans grej. Jag sitter och tittar på de människor som fanns på den tiden runt omkring din far. Hans Ja. Holmér, han dog ju 2002. Han var 72 år. Och Olof Arvidsson som dog 1998, advokaten, som han Ja. umgicks med, han blev inte längre, eller blev inte mer än 73 år. Och sen Nej. Hans von Hofsten, ganska känd inom marinen, han blev inte heller så gammal, 61 år. Ja, precis. Och din far, hur gammal Precis. är Ja, alltså min far blev ju 72, precis som Hans Holmér. Och det som egentligen hände, det var att min far runt vadå, 99 någonting sånt här, så drabbades han av stroke, han drabbades av Parkinson, han drabbades av cancer. Pang, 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 allting. Rakt upp och ner. Och i och med det så valde vi att flytta hem till Sverige. Resan hem var väldigt, alltså på sätt och vis kan man säga, som far och son, det var en bra resa. Va? Vi satt i farsans stora öppna Merca cabriolet och det var fint väder och vi åkte över Öresundsbron och tyckte att livet var ju ganska schysst. Förutom att min far satt och grät under resan, för han insåg att det här var sista resan. Han var väldigt, väldigt orolig inför passkontrollen. Jag förstod då inte oron hela idag med den här vinklingen så kan jag ju se att ja, det fanns kanske anledning att vara lite orolig. Men när han kom till Sverige och det här fick jag veta bara för några veckor sedan, så försökte han faktiskt att få en kontakt med Hasse Holmér. I och med att de hade varit ungdomsvänner och så vidare och varit vänner i alla år, men inte hörts av nu för 20 år gott och väl. Så försökte han få kontakt med Hans Holmér, men då var redan Hasse så pass sjuk så att han klarade inte att ta emot besök, helt enkelt. Jag har Så flera att det frågor. blev aldrig något. Nej, Ja, kör! jag förstår. Sen dog ju Hasse Holmér. 2002, din far dör 2004, det är bara 2 år efter. Ja. Och bägge två är 72 år när han dör. Ja. Jag har en fråga här också. Hur många är fortfarande i livet av de som var med på de här tillställningarna hemma hos er? Ja,
Det där är lite intressant. Jag har försökt att forska lite i det hela faktiskt. Och tre, fyra personer. Tre, fyra personer. Från den här inre kretsen, så att säga. Jag har en fråga till också. Vi har 2 minuter på oss, ungefär 2,5 kanske. Vi ska sköta vår tid vi har kommit överens om. Vem skötte serveringarna på era tillställningar hemma? Det är en fråga som har kommit in. Det var framförallt min fars sambo som skötte den biten. Och i den mån att det var andra då kvinnliga gäster med så satte de sig på sitt håll. Vi hade gott om utrymme så att säga, så att de satt på behörigt avstånd. Det är alltså samma kvinna som min far gjorde slut med ganska snabbt efter att han kom hem från sin skidresa till Val Thorens i mars 86. Och det ser jag enbart som ett sätt att skydda henne. En kort fråga, snabbt, en och Ja. en halv minut. Det här bolaget, det här managementbolaget, jag har ju tittat lite grann på var det låg någonstans. Det Ja. är inte många meter från Skandiahuset. Vill du namnge vad företaget heter eller är det någonting du vill hålla på? Jag säger så här, för när det gäller en av dem som fortfarande lever från den här inre kretsen, som också sitter ganska centralt placerad, är ägare egentligen till det här managementföretaget, så vi ligger på det namnet på bolaget och personen, men i den mån att polisiära resurser vill veta mer så går jag gärna in och berättar om det. För Bra jag tror svar. att det kan vara väsentligt. Just det. Alla andra frågor kommer vi ta i vårt julseminarium som vi har på julafton som vi kommer att leverera. Än en gång, Michael, tusen tack för att du svarar på tittarfrågor och Så gärna. då syns vi till jul. Ja, det gör vi. Gott. Bra, Tack ha för det idag. gott. Sorry. Tack så Bra, mycket. bra. Tack så Tja. mycket. Hej. Hej, hej.